namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta idag tillsammans med Mats Näslund. Hej! Ärrad veteran i hockeyligan. Mm. 1000 matcher under bältet. Ungefär, ja. Och många, många, många poäng. Ja. Och idag är du snickare. Och din pappa, han var smed. Ja. Och din farbror, han var smed. Och din andra farbror, han var smed. Tre smedar. Och du för händernas visdom vidare. Ja, det kan man säga. Jag är ju helt klart mer praktiskt lagd än teoretiskt lagd. Så att jag vet att min pappa var väldigt duktig att lösa problem på de byggen han var. Även för andra hantverk. Och både jag och min syster är ganska duktiga att hitta lösningar på saker och ting. Mm. Och nu är det nybränd inför den här intervjun. Du kommer från Marbella tre, fyra dagar. Precis, ja, igår. Jag är ganska ofta nere i Marbella. Jag har haft ett hus där själv och nu har jag fyra andra par som köpte hus tack vare att de har hälsat på oss där nere. Så nu kan jag utnyttja dem och jag. Ja, det slipper jag ha eget. Ja, och nu sitter vi i Höllviken. Mm. En litet paradis i södra Sverige. Absolut. Där du hamnade efter många långa turer över världen. Mm. Och bakom oss har vi några av de lag som du har tjänat och som har tjänat dig. Mm. Till framgångar, Stanley Cup, segrar, OS-guld, VM-guld, SM-guld. Du har plockat hem Europacup-guld. Du har plockat hem alla titlar som jag vet finns med i hockey. Lite unika klubben som heter Triple Crown. Som har vunnit då VM, OS och Stanley Cup. Ja. Och vi är väldigt många svenskar där tack vare att vi har ju alltid varit tillåtna att spela VM. Det har ju inte kanadensarna varit. Och sen har ju inte ryssarna varit tillåtna att spela Stanley Cup för på sista 10-15 åren. Så att vi är väldigt många svenskar där och det är ju hedrande. Och din resa på isen när började för 5 decennier sedan. Som 3-åring så puffade din pappa ut dig för första gången. Det låter ju ganska hemskt, 5 decennier, men så är det ju. Jag började åka skridskor när jag var 3 år och började spela organiserat när jag var 6 år. Men då fanns det ingen lag för mig utan jag fick spela med de som var både 10 och 11 år gammal. Så att jag var ju ganska liten redan då. Mm. Och du växer upp på en ort som andas hockey, Timrå. Ja, det var ju, på den tiden var det bara hockey. Sen men jag bodde kvar där så kom även kanot och boxning där Timrå var förhållandevis framgångsrik. Men det, alla Timrå killar ville spela hockey. Mm. Och så spelade man fotboll tillsammans på sommaren. Men sen när det gällde att välja vid 15 års ålder då var det hockey för 99% av killarna. Mm. Det var det. Och ditt liv det var på isen och det var landhockey utanför isen. Dina föräldrar hade svårt att få in dig till middagsmålet. Ja, det var det. Det var spontan idrott från 4 till 9 varje kväll. Det var ju landhockey eller så. När vi hade is då spenderade vi tiden där. Jag hade en farbror som var så kallad gammpojk på den tiden. Han hade ingen egen familj. Han började jobba 6 på brädgården där nere. Och han, varje morgon han åkte till jobbet spolade han isen. Så vi skulle ha bra is när vi kom hem från skolan, vilket var en fantastisk uppoffring som jag svårt att se att någon skulle göra i dagens samhälle. Det var mer idealitet på den tiden? Ja, det var det. Absolut. Inom idrottsvärlden var det ju inte bara föräldrar som tränade sina pojklag som det är nu, utan det var, vi hade väldigt välutbildade och duktiga tränare i Timrå när jag växte upp, vilket var en bra start på det livet. Mm. Och att träna så mycket som du gjorde som ung. Det var kanske bara möjligt genom att det var inte träning för dig, det var lek. Ja, jag fattade inte att det var träning. Jag höll väl igång varje dag i alla fall kanske 4 eller 5 timmar. Utan man visste av att det var träning. Men det är klart det gav ju färdighet i både klubbteknik och balans och allt. Sen hade vi 2 obligatoriska träningar eller gemensamma träningar med Timrås pojklag och 1 match per vecka. Så att det var ju inte varje dag man hade organiserat träning utan man fick ju hitta på själv. Ibland var man 5 man, ibland var man 8 man. Så man fick ju dela upp och spela och hitta på saker på isen då för det mesta. Och på din gata så var det många som blev framgångsrika. Ja, vi var en 12-13 hushåll där och 5 elitseriespelare kom från Ringvägen i Timrå. Så att det är ganska bra facit.
fostra sina barn så är det läge att köpa hus på Ringvägen i Timrå. Ja, inte nu för tiden. Det var väl så att det var väl en generation som flyttade dit som var lika gamla. Naturligtvis hade barn som var lika gamla. Så att i något bostadsområde som är nybyggt nu för tiden och flyttar in 25-åriga familjer, där kanske man kan hitta framtida hockeyspelare och fotbollsspelare. Mm. Och din resa, den utvecklas lite efterhand. Du hittar din form, du hittar din plats. Forward. Ja, jag har aldrig varit någon drömmare som drömde tidigt om att bli landslagsspelare. Utan jag har väl varit ganska realistisk. Kanske drömde om nästa steg. Nästa steg när man är folklagsspelare är ju ta plats i Timrås juniorlag eller sen ta plats i Timrås A-lag. Så att jag har aldrig varit någon drömmare. Och på den tiden var det inte många svenskar i NHL. Så det fanns ingen anledning att drömma om NHL. Utan jag drömde väl i så fall bara om nästa steg. Vem var på väggen i ditt pojkrum? Det var Lille Strimma Svedberg som var en stor hockeyspelare på 70-talet och kom från Timrå. Och han kom ofta hem till mina föräldrar och hälsade på. Framförallt så han skulle ha sina skridskor slipade. För min pappa slipade skridskor också. Som smed gjorde man kanske där på den tiden. Mm. Så han var väl han var ju på väggen, det var helt klart. Stora affisch. Vilken lärdom tog du med dig från din mamma och pappa ut i livet? Ja, det är väl sådana saker man inte vet men och kan peka på. Men jag fick ju naturligtvis en bra uppfostran vad som var rätt och fel, helt klart. Att ta hänsyn till andra tror jag säkert kommer därifrån. Inte bara vara stort ego, utan det har jag säkert kommit från föräldrarna och uppväxten. Det tror jag. Mm. Laganda. Ja, laganda kommer väl kanske. Jag tror att det är väldigt viktigt att alla ungdomar får vara i ett lag och lära sig att ta hänsyn till andra. För det går ju inte att banka fram hur man vill. Man kan inte bara ta på sig dumma utvisningar i hockey till exempel. Man måste ju tänka på laget. Och laganda lärde jag mig inom hockey. Det vet jag inte om jag lärde mig mina föräldrar. Men det är väl ett hänsynstagande. Det är väl ingår i laganda. Så visst, kanske det. Och som norrlänning då, vad har du tagit med dig därifrån, ut i vida världen? Nej, jag tycker inte norrlänningar eller skåningar eller stockholmare är olika varandra. Utan det finns olika individer överallt. Så att jag tror inte, jag ser inte alla norrlänningar som tystlåtna eller alla stockholmare som räkiga. Utan tryggheten jag har haft i så fall är väl uppväxten. Då. Och du hittar din kärlek tidigt i livet? Ja, eller hon hittade mig kanske, jag vet inte. Ja. Ja, hon var bara 14 och jag var 16. Så innan vi träffades första gången. Och sen hade jag uppehåll på något år tills jag flyttade till Gävle. Som 19-åring. Då var hon min sambo från dess till dags dato. Mm. Hur lyckas man hålla kärleken vid liv i 4 decennier då? Ja, jag är väl inte den som är någon stor romantiker och kan ha förklaringar det där. Men jag tror att det är väl också ett hänsynstagande kan jag tänka. Men sen har ju hon varit väldigt mycket ensam. Och hon har ju fått offra rätt mycket för min hockeykarriär. Och det har aldrig varit något att hon har skjutit på mig dåligt samvete under tiden jag skulle lyckas. Så hon har väl haft sin roll i min utveckling och haft sett mitt liv som ett stort äventyr även för henne. Nu har vi flyttat till Montreal och ganska stort för en nybliven mamma att dra iväg och så vidare. Så att hon har väl sett det som ett stort äventyr också hela livet. Mm. Livet är ett äventyr. Och du går ut tidigt. Du blir rekordung när du kom in i elitserien. Ja, jag var den yngsta till om det var Niklas Bäckström eller om det var Magnus Pääjärvi som var någon månad yngre än mig. Jag fick ju chansen i Timrå tidigt tack vare att laget hade åkt ur elitserien redan med 4-5 matcher kvar av säsongen. Så det var ganska lätt att stoppa in tre juniorer. Och därav var jag den yngsta. Men det var ju bra för utvecklingen att få spela tre elitseriematcher. Sen året efter var vi
i andra ligan då i Sverige där jag hade chansen att få spela mycket och utvecklas. Så att det var ju, för mig var det ju perfekt att Timrå åkte ur då. Det var, gav ju mig en tidigare chans. Mm. Och sen kliver du vidare, du gör ett gigantiskt kliv över till Gävle. Ja, det var ganska naturligt. Efter ett år i eliten åkte Timrå ur och då var jag ju tvungen att flytta för att fortsätta utvecklas. Så då var ju Brynäs naturligt val för mig. Det var 20 mil hemifrån Timrå och en tränare där som jag hade i juniorlandslaget som ville att jag skulle flytta till Gävle. Så det var väldigt naturligt och väldigt många norrlänningar flyttade ju till Brynäs. Det var ju inte bara Börje Salming och Tord Lundström vad de hette på den tiden, utan det var ju en stor plantskola att gå vidare i karriären. Absolut. Och hur utvecklades du där då? Ja, där fick jag ju spela med riktiga lagspelare. Tord Lundström och Stig Salming bland annat som verkligen ledare på isen och gick först i ledet och gav aldrig upp. Där fick jag lära mig dem. Pappa att se på dem, hur de uppträdde före match och träningar och så vidare. Så det var ju väldigt viktigt. För dig så är en stor ledare, det är liksom inte tränaren i laget. Nej. Utan det är lagledaren på isen. Absolut. Fältherren. Fältherren på isen är ju oerhört mycket viktigare än tränaren tycker jag. Om vi tittar på VM som håller på nu så är ju Jimmy Eriksson lagkapten och fältherren och han är ju mycket viktigare med Per Mårdsre för mig. Och vad är det som gör det? För vi tänker inte så ofta på dem. Vi tittar på tredje hand om intervjuer. Nej, men det är ju, det finns väl några olika uttryck för det, men alltså han går ju bräschen och visar, det behövs så lite i en grupp som hockey. Det räcker att någon offrar sig extra täcketskott så ser man nog våran största stjärna täcker skott, är det kanske dags för mig också att börja täcka skott eller offra sig för laget på olika sätt. Leading by example. Eller kanske titta lite snett eller arg på någon som tar någon dum utvisning. Kanske inte behöver gå fram och skrika åt den, men alltså den här orutinerade unga killen ska väl i alla fall känna att han har tagit dum utvisning för laget. Och det är ju oftast kaptenen eller någon av de andra ledarna som ger han onda ögat då. Ja. Det är viktigt. Det tror jag är väldigt viktigt. Ja. Och ni vinner SM-guld i Brynäs. Mm, vi vinner SM-guld mitt andra eller tredje år. Jag blandade ihop åren lite grann. Men vi var väldigt otippade. Vi gick till slutspel sista omgången och skrällde väl hela vägen och slog Frölunda i final. Men det var ju, Brynäs hade ju vunnit jättemånga gånger tidigare. Vi hade fortfarande några av de äldre gubbarna kvar som visste vad de krävdes för att vinna. Så att, det var ju enormt kul att vinna ett SM-guld i Brynäs där egentligen publiken krävde att vi skulle vinna varje år. Men det är ju naturligtvis omöjligt. Men det var hård press på spelarna i Gävle för alla hade sett hur det skulle gå till att vinna SM-guld. Mm. Men du jobbar parallellt som snickare där uppe. Du utbildade under gymnasiet. Jag utbildade under gymnasiet uppe i Timrå och flyttade till Gävle och gjorde lumpen där första året jag spelade i Brynäs. Och sen jobbade jag som snickare. Det var ju oftast jobb 7-4 och så tränade mellan 5-6 på kvällen. Sista åren hade de ju lyckats att man fick äta mat efter träning så man slapp kräva mat när man kom hem också. Så att utvecklingen började väl där. Sen var det väl några som började gå ner på halvtid och spela hockey på halvtid. Men i stort sett alla, när jag spelade i Sverige på den tiden, så var ju yrkesarbetare. Hur orkar man det då liksom? För att när man själv kommer hem så där så kan man bara... Ja, alltså det är ju egentligen är det ganska svårt att fatta. Jag spelade nog 80 matcher på den tiden. Och naturligtvis var det ju inte heltid för att matchdagarna var ju tvungen att jobba bara fram till 12. Men tittar man tillbaka så kanske man inte förstår hur det gick till. Men det var ju så, det var ju inte mycket att välja. Jag tror inte man blev jättemycket bättre hockeyspelare bara för att man slutade jobba heller, det tror jag inte. Jag tror att har man något annat att sysselsätta sig med och tänka på så tror jag att det kan vara en stor fördel där också. Fanns det större lust och lek till spelet liksom, när man jobbade?
Jag tycker och tror ju att jag under hela karriären spelar, utan mitt sista år ska jag väl inte säga att jag spelar för att det var roligt, utan det var ju pengarna som styrde när jag flyttade till Boston efter hela min karriär. Men annars så var det för att jag tyckte hockey var det bästa som fanns. Absolut. Mm. Och sen så får du ett advokatsamtal. Men det är ingen som vill stämma dig, utan... Nej, inte på den tiden. Nej. Nej, det var ju så att det här med draften eller tingad av ett NHL-lag var inte så stort på den tiden. Det var ju inte en mediebevakning som det är nu, där det börjar spekuleras redan nu, fast den här draften är om 2 månader nästan. Utan en advokat som heter Björn Wangsson, som hade alla hockeyspelare i princip på den tiden. Han hade Stenmark och tennisspelarna här också. Han ringde upp mig och frågade om han fick representera mig, och det fick han. Och sen då dagen efter den här draften var, så ringde han och sa att du vart draftad för Montreal. Och Thomas Jonsson, som han också representerade, vart draftad för New York Islanders. Så att det var ju stort, men inte något. Det var ingen jättegrej, för att hade väl inte ändå drömmar att komma till NHL för det direkt då. Mm. Och sen kommer du till Kanada. Ja, efter 4 år i Brynäs och några VM och några OS så var det dags att flytta till Montreal. Montreal hade haft en dålig säsong och ville väl försöka få över något nytt blod. Så jag flyttade dit 82, första säsongen. Och då är det 21-22? Ja, 21-22. Vi har precis fått barn innan vi flyttade dit och gifte oss innan vi flyttade dit precis den sommaren. Så att det var ju mycket som hände då, men hockeyn var ju det jag koncentrerade mig mest på när jag kom dit i alla fall. Jag åkte dit ensam den första månaden tills jag skulle känna att jag var ordinarie i laget. Så det kände jag efter första träningsmatchen när jag hade flytet att få göra 3 mål. Så då kände jag att jag skulle vara kvar. Men då är du tämligen ung, men du är redan en veteran. Du har varit med i VM, du har varit med i OS. Ja, jag spelade först 3 junior-VM från när jag var 16 till 19. Och sen spelade jag mitt första VM när jag fortfarande var junior, och sen OS och så vidare. Så att jag var ju väldigt rutinerad och etablerad i internationell hockey i alla fall. Men sen, de i Kanada visste ju naturligtvis inte vem jag var, men det löste sig ganska fort. Och vilka var dina största styrkor då? Som så ung att få spela VM, som så ung att få vara med i OS. Vad kommer fram i någon del? Ja, hockeymässigt så var jag hade väl bra balans och bra spelsinne, och kunde väl se situationen och vad som skulle hända i nästa skede kanske. Men mentalt så är det nog att jag inte har haft någon större respekt för någon inom situationstecken. Jag tyckte många var jättebra, eller många var duktiga, men jag aldrig tyckte någon var för stora för att ge mig in i närkampen. Men jag har väl aldrig tyckt att något lag var för bra för att vi inte skulle kunna vinna mot dem, inte ens ryssarna då. 79 som normalt sett vann alla matcher på ett år. Jag har haft lite respekt för motståndarna på det viset. Men fortfarande har jag tyckt att de var väldigt duktiga. Vilka svagheter har du haft? Ja, det är ju rent tekniska små detaljer. Jag har ju haft ett ganska dåligt skott, tycker väl. Både jag och de flesta. Så att det är väl kanske något man kan ångra, att man inte offrar en sommar på bara stå och skjuta 2000 puckar. Men det är väl mitt skott som... Sen i vissa situationer är det klart att jag varit för liten, om man säger så. Men det är ju ingenting jag kunde göra någonting åt. Du har fått en del tänder utslagna, men du har aldrig varit i... Hur många tänder har du borta? Ja, det är väl en 6-7-8 som... Ja. Som har rykt genom åren, men det hör ju till hockeyn. Det är ingen, det är ingen skada. Du opererade i knä som 14-åring. Ja, det var väl första gången jag varit hockeyskadad. Det var menisk som gick sönder. Sen klarade jag mig. Jag har hett av hälsenan nu, men det var för att jag skulle spela badminton. Annars är jag klar mig helt från skador, tycker jag. Det är lite ont i ljumskar och rygg, sådär, men det är normalt. Ja. Och efter några år där, mitt i karriären som 24-åring i Kanada, så kliver ni fram som lag och du som forward. Mm. Då hemstand i kapp. Ja.
Montreal, det är ju hockeyns mecka. Att få vinna en Stanley Cup där är ju det största man kan göra. Vi hade 1 miljon människor på gatorna när vi hade våran parad, och det var ju, alla lever ju för hockeyn där borta. Så att få vara med om det, att vinna i Montreal, det är kul att vinna Stanley Cup när de spelar för Tampa Bay eller för Los Angeles. Men att vinna i Montreal eller Toronto, det är någonting alldeles extra. Ja. Det var helt fantastiskt. Och hur blir det sen? Blir det svårt att bo i en sån stad? Eller blir det extra bra för att det är ingen som böter din bil och kaffe får gratis? Sådana små anekdoter finns det. Min fru körde för fort en gång och de tog väl bilskylten och gick väl fram till henne, eller tog alltså slog in på datan, och så kom de fram till henne och så såg de körkort och så sa hon, varför sa du inte att det var Mats fru för då har vi, men nu har vi redan programmerat in det, så nu kan vi inte göra någonting åt det. Sådana anekdoter hände väl ibland, eller att man fick någon som ville bjuda en på öl och sådär. Men min hockeykarriär när det gäller kontakten med supporter har ju varit 99,9% bara positivt. Mm. Det är klart att det har varit någon som har varit onykter på något ställe som har sagt något mindre positivt. Men jag har bara haft positiva kontakter med supportrar, absolut. Och de här åren alltså i Kanada, då får du vara med och spela slutspel varje år. Mm. 7 år. Mm. Så att grundspelet är 80 matcher. Mm. Och sen kliver man upp på mot 100 matcher. Liksom. Ja, de sista 20 tror jag sliter nog mer än de är 80 faktiskt. För det är ett slutspel är väldigt tufft. Du spelar ju varannan dag under det blir nästan 2 månader. 1,5 månad. Och på din tid, då var det inte så mycket att det var liksom privata jetplan och sådär? Nej, nu har man ju speciellt inredda plan med första klass stolar och otrolig service. Men vi flög ju för det mesta reguljärt och vi behövde väl kanske inte stå i köer för att vara där 2 timmar före. Men vi fick ju vara där i god tid och checka in som alla andra, och det tar ju tid allting sånt där. Så det var ju, resandet var ju tufft, men det tänkte man inte på då. Mm. När man var mitt uppe i det. Det absolut inte. Du landar på natten. Hur ser en dag ut liksom när du flyger till Los Angeles för en match? Berätta om ett dygn. Ja, de tuffaste dygnen var ju när man spelar back-to-back, eller vad man nu kallar det. Match fredag-lördag till exempel. Ofta mot samma lag. Vi kunde ju spela hemma mot Boston på fredag och så sen borta mot Boston. Och då kom man inte fram för 2 på natten. Och då fick man ju försöka sova några timmar. Och sen skulle man ju hinna upp och äta frukost. Och sen var det bara sova några timmar till. Och sen skulle man ju äta pre-game meal, som heter lunch för. Så att man gick ju som dvala fram till matchen på kvällen då. Mm. Sen gäller det ju att tända till då. Man tände ju inte till för matcherna 2 timmar före på den tiden när det var 100 matcher, utan då var det egentligen när man gick ut på uppvärmningen började man väl tagga upp. Men i Sverige där får man ju börja tagga upp kvällen före, för det är ju mycket mindre matcher. Mm. Och när du kliver in liksom i omklädningsrummet inför en Stanley Cup match, ja, då bör man inte tagga upp. Vad är det som händer där när du öppnar dörren liksom? Nej, men man försöker hålla det på en lagomt avslappnad nivå så länge som möjligt. Det går ju inte att alla ska gå omkring och spänna sig inför matcherna. Utan det gäller ju att ha sina vanliga rutiner. Men om det nu... Vad har du för rutiner? Ja, jag hade egentligen bara att dricka kaffe och gå runt och surra med alla. Jag var inte sån som satt med ett hörn och stretchade eller satt på med hörlurar och gick in i mig själv flera timmar före match, utan jag var nog ganska normal till jag gick ut på isen då för uppvärmning. Då började väl jag riktigt koncentrera mig på det vi skulle göra. Men en timme före match då börjar ju man få titta på lite videos på motståndarna och se hur deras powerplay är och hur deras målvakt spelar. Så då börjar man kanske att tänka lite mer på matchen.
Och då är det coachen liksom som går igenom... Där är coachen som går igenom speltaktiken och samlar de spelare som ska spela en man mindre och kanske samla de spelare som ska spela en man mer för speciella videogenomgångar. Så var det på den tiden, det är säkert ännu mera nu. Det var inte så mycket videotittande på den tiden, men jag har förstått att det är det nu för tiden. Ja. Och sen då liksom kommer ni in i gången på väg mot isen. Då är det ju full fokusering. Då är det liksom som när man ska rycka fram där mot Normandie, man kliver på båten och så pam iväg upp. Jo, men det är det väl lite grann. Det är ju inte på liv och död på samma sätt, men man känner det kanske så när man ska ut i en Stanley Cup final i alla fall, att det är på liv och död. Då är det ju full fokusering och då tänder ju publiken en också, för det är ju oftast ganska livat när man kommer in och presenterar spelarna. När man spelar borta så är det ju också livat, att det hörs ju att det är någonting extra på gång. Och sen är det väl någon adrenalin som kommer i kroppen som gör att man tänder till lite till. Mm. Och sen då, sista Stanley Cup-matchen. För ni kör, det är ett gäng finaler där, bäst av 7. Ja, vi kör bäst av 7 i finalerna. Och det året vi vann, då vann vi med... 4-2 i matchen. Vi slapp spela den där 7:e sista. Så att vi vann tyvärr på bortaplan. Vi vann i Calgary. Och det är ju mycket roligare kanske att vinna på hemmaplan. Men det sket man ju just då. Men det, jag tror att det är en extra känsla att få vinna hemma med fansen hemma och familjen hemma och så vidare. Men ja, hellre vinna borta än inte vinna alls. Och då får man en buckla, så man får inte hålla den så länge? Nej, man får en kopia av bucklan med alla lagkompisarnas namn på. Och sen får man ju då en ring. Alla lag som vinner något stort inom idrott i USA får ju en ring. Det är lite som Fantomen-ringen. Ja, den är väldigt stor och otymplig och väldigt osvensk av på sig. För det, där borta har ju... flesta killarna ringer på sig, men här liksom jantelagen säger att man ska inte... Passar inte på svenska byggen? Nej, inte på bygget i alla fall. En sån seger då, för det er samman för livet liksom? Ja, det gör det. Vi har ju våra såna här återreunions och träffas och har ju väldigt mycket att snacka om naturligtvis. Det händer ju mycket... mycket grejer som vi tycker var roligt och kan komma ihåg som om det var igår, men som inte kanske de som inte var med riktigt fattade hur kul det var. Så att man blir vänner för livet, absolut. Mm. Absolut. Både fruarna har ju blivit vänner för livet och vi spelare också blivit vänner för livet. Och det var en speciell kultur där. Ja, det laget vi vann 86. Vi hade några killar som hade vunnit både 3-4 Stanley Cup för. De sa att lagkänslan i det här laget är en av det största de hade upplevt. Vi gjorde väldigt mycket saker tillsammans. Och det svetsade ihop laget. Vi var ofta ute, eller ofta vi åkte skidor tillsammans med familjen, ibland längdåkning, och vi var ute och åt tillsammans ibland. Och tjejerna träffades ganska ofta när vi var på bortaplan. Så att vi jobbade ganska hårt för att få ihop laget på det viset. Det var väldigt okanadensiskt, tror jag. Det var något mer svenskt. Ja, bra lagarbete. Ja. Och bra ledarskap, vad är det för dig? Ja, det är väl också det här leading by example. Det är väl att... ja, från uppladdningen kvällen före kanske... inte dricka alkohol eller se till att man äter riktigt, se till att man får riktig sömn och... under matchdagen att inte hålla på och flamsa runt i omklädningsrummet före match, eller att kanske inte vara den att sitta med hörlurarna på 2 timmar före heller. Det är väl heller inte någon leading by example, för det spänner ju oerhört mycket på det. Så att jag tror att man ska göra saker som är bra för laget och som man kan få 5, 6, 7 andra killar att ta efter. Inte ta ut dumma utvisningar till exempel. Det kan ju
skadat lag oerhört mycket. Kanske om någon gör det att man tillrättavisar honom. Kanske inte genom att skälla ut honom men genom att titta lite snett på honom. Så han förstår att så här vinner man ingenting om man håller på. Nej. En bra coach, då, vilken är den bästa tränare som du har haft? Vad är det som... Den bästa tränare jag har haft, han heter Jacques Lamer och var coach i Montreal några år. Inte när vi vann, men han såg ju hockeyn. Han såg, behövde ingen video för att se att man hade gjort misstag. Och sen såg han ju hur man kunde kanske hitta på saker på powerplay som inte man såg själv på isen. Han hade väldigt bra blick för spelet då. Var ju en gammal spelare själv, så att det är den bästa coach jag haft, absolut. Motivation, att göra 100 matcher då liksom, det är på 180 dagars säsong i ordinarie tid. Mm. Var gräver man upp motivationen för att orka fortsätta? Ja, jag tror det måste vara glädjen, man måste tycka att det är kul som drev mig i alla fall. Jag har aldrig fundera på att stanna hemma från någon träning eller mygla och säga att jag ont för att jag skulle slippa gå ut på isen och sånt där. Utan jag hade nog positivt tänkande och roligt hela karriären. Det tror jag var som drev mig. Men det sen är det ju, alltså vinna, det är ju att gå ut på att vinna. Sen om det är nästa byte eller om det är nästa match eller nästa slutspel, det är ju... Alla som går långt i idrott måste ju vilja vinna ordentligt. Det tror jag ju. Men vad den kommer, det... Sådana grejer kommer från det. Det vet jag inte. Men alltså svensk landslag till exempel. Nu har ju psykologer och beteendevetare och grejer med sig. Men jag tror det är svårt att förmedla till en som inte är beredd att offra sig. Att vinna vad det betyder. Mm. Det tror jag är väldigt svårt. Företagande, krig, vetenskap. Det finns ganska många paralleller med elitidrotten. Att offra sig, seger... Ja, jag vet ju inte hur en professor i kirurgi fungerar, men jag kan ju tänka mig att det är ju en drivkraft som det gäller inte att göra fel, det gäller att vinna operationen. Ja, eller det gäller att vinna nästa uppköp i något företag och så vidare, så att jag tror ju att väldigt många duktiga idrottsmän skulle, jag vet att det är många som är duktiga inom företagslivet. Vi har ju många som är framgångsrika VD:ar i olika företag. Men jag tror även att sitta i en styrelse bara för en kille som mig när jag hade vunnit allting. Det har ju kunnat säkert vara nytta för den styrelsen. Det tror jag. Ja. Och vad är det som näringslivet kan ta med sig, tror du, från idrotten? Ja, det är kanske fokuseringen på uppgiften. För den lär du ha som idrottsman. Du får inte tappa koncentrationen under en match, för då är det baklängesmål. Du förlorar ett sätt i tennis om du tappar koncentrationen. Det går ju så fort. Mm. Det kan säkert vara väldigt viktigt. Du, unga människor idag då, som vill vinna, som vill lyckas, som vill framåt, som vill till Stanley Cup, som vill offra sig. Vad kan du ge dem för tre bästa råd? För ja, det där med att ha roligt, det kommer ju, återkommer ju alltså. Det går inte bara att gå omkring och skratta naturligtvis, men det ska ju vara ett litet leende på läpparna, tycker jag i alla fall. Och när man gör mål måste man ju kunna visa glädje, till exempel i hockey. Det har ju med glädje att göra. Sen, ja, du måste ju träna väldigt hårt. Du måste tåla träning. Du måste ju offra dig ganska hänsynslöst för att bli bra. Du måste ju verkligen träna. Sen var ju lyhörd, tror jag, också viktigt. Som sagt, jag tycker att ledarna på isen är viktigare än ledare i båsen. Men man ska ju fortfarande lyssna på ledare. Speciellt kanske i ungdomsåren. Men du har en jätteerfaren tränare som har spelat elitserie eller kanske varit duktig inom någon annan sport. Så ska du vara lyhörd och lyssna och ta åt all information du kan få. Det är väl också viktigt. Mm. Och i mitt fall så har jag kanske tagit åt mig mer av ledargestalter på isen än tränarna, så att det är också viktigt. Och du har själv tre barn, två söner som spelat hockey. Mm. Och nu fem barnbarn. En treåring som du leder ut på isen. Som far, vad kan det ge för råd där? Hur ska man liksom lyckas
förmedla glädjen i idrotten? Hur ska man, vad ska man göra för mycket eller för lite av? Ja, det där är ju komplext. Det där är ju största problemet inom idrotten just nu är föräldrar som tror att alla deras, eller deras barn är Peter Forsberg eller Henrik Stenson. Det är ju, man ska ju inte ha för stora krav på sina barn. Jag tror barn. Bara mina söner är Mats Näslund. Ja. Ja. Nej, man får inte ha för stora krav. Man får inte lägga sig i allt för mycket. Men det, man ska ju inte, man ska ju inte pusha dem, men man ska ju just uppmuntra dem och ställa upp och skjutsa dem naturligtvis. Inte gnälla för att man måste skjutsa dem till en ishall en fredag kväll, för att sådana tider kommer ju också. Det är ju en uppoffring för en förälder om barnen ska spela hockey till exempel. Men framförallt uppmuntra dem, se till att de har roligt och hitta bra kompisar, för att det är inte så många som blir NHL-proffs, utan kan man hålla på med hockey och lära sig att ta hänsyn till varandra i omklädningsrummet och under matcherna under de där 14, 15, 16 årsperioden, så tror jag det har nytta av det hela livet, definitivt. Vad tar man med sig mer ut i livet från idrotten? Ja, när det gäller lagidrott så tror jag att det är att dels ta hänsyn till andra, sen inte tro att man är större själv än sporten. Att till exempel i hockey alltid slå tillbaka, att dra på sig en utvisning bara för att man fått ett slag och sen säga han slog ju först, för det liksom håller ju inte. Du får inte sätta dig själv före laget, och det, så är det nog på en arbetsplats också kan jag tänka, men du får inte sätta dig själv före jobbet så att säga. Det tror jag är viktigt. Jag har ju jätteliten erfarenhet av yrkeslivet förutom att vara snickare. Om 25 år då, hur tror du hockeyn ser ut då? Ja, den ser nog ganska lika ut som den gör nu. Jag tror inte man kan bli något mycket större och mycket snabbare. Vi har väl klubbor nu som är av komposit som inte går att få något bättre. Så att den ser nog ganska lika ut som nu, det tror jag nog. Förhoppningsvis har man lärt sig att ta mer hänsyn till varandra igen och inte smälla på för mycket tacklingar bakifrån eller blindside som det heter, så att vi får ner antalet hjärnskakningar och skador. För det är lite onödigt. Mm. Det viktigaste verktyget som hockeyspelare, är det liksom klubban, pucken, hjälmen? Vad är det som, vilken stridsutrustning är det som du har burit med dig genom livet? Ja, det viktigaste är väl, för mig är ju spelförståelse och spelsinne man ska leva på. Då kommer ju klubban in i bilden eller pucken, och allt kommer ju in i bilden då. Men du måste ha ett bra sinne för spelet, att kunna läsa situationer eller se nästa drag som motståndarna tänker att göra. Det, ska du bli en stor spelare så måste du ha det tror jag. Mm. Och du fick mycket medaljer. VM-guldet, berätta om det. VM-guldet var ju en... alla lag har varit, haft en bra blandning av unga och nya. Den gången var 91 i Finland tror jag att det var. Jag vet att det var i Finland, men jag tror att det var 91. Mats Sundin var ju precis... sista års junior. Niklas Lidström var väl första års senior, och någon kille till kom ju med på slutet där. Så, och plus att vi hade då vi hade Håkan Loob, vi hade väl Bengt-Åke Gustafsson bland de äldre killarna med rutin. Så att mixen där, deras entusiasm och respektlöshet och våran rutin var väl enormt viktigt. Jag hade ju turen sen då att få vara med när Peter Forsberg och Kenny Jönsson kom fram i OS i Lillehammer. Så att det är alltid kul när det kommer en ny entusiast. Du har tagit in en största serie, Finland och så Norge. Ja. Och så Sverige vid SM-gullen där. Ja. Det är liksom hela bältet där. Ja. Och Lillehammer, det var någonting magiskt. Lillehammer var ju någonting som jag tror alla kände att i år är det Sveriges chans att vinna, och även jag kände det. Jag hade ju tackat nej till landslaget tidigare år för att jag tyckte det, jag hade gjort mitt där. Men det här OS-året kände jag att nu har vi fasiken chansen att vinna ett OS-guld.
Så att jag på något sätt meddelade Kölle Lundmark, kanske genom tidningen, att jag var intresserad av landslaget igen. Och Håkan Lob då, som var ärrad NHL-spelare, och Thomas Jonsson kände likadant. Så att vi tillförde en oerhörd rutin, och jag tror i finalen mot Kanada så hade de en väldig respekt för oss, och de visste vad vi hade gjort i NHL. Alla hade vunnit Stanley Cup. Mm. Och så hade vi då Peter Forsberg och Kenny Jönsson och några andra yngre killar som var på väg uppåt. Så att jag tror nästan alla i som är 10 år yngre än mig eller 15-20 år yngre kommer ihåg exakt vad de gjorde under den dagen när OS-finalen spelades. Det var stort för svenska folket att vinna OS då. Absolut. Och det här att blanda äldre och yngre. Mm. Det är något som vi inte är jättebra på i Sverige alltid. Sådär. Men vad är det som uppstår då när man tar de ärade veteranerna och de hungriga unga vargarna? Ja, det är väl de ungas entusiasm och go och hänsynslöshet som kanske får de äldre att tända till, plus då de äldres lugn och kanske disciplin och erfarenhet får även de här yngre att inte skena iväg allt för mycket. Så den där mixen är viktig, väldigt viktig inom lagsporter. Jag tror det var säkert likadant i VM i fotboll då. Det var väl 94 när Brolin kom in som unga entusiaster. De hade kvar då Tern och några lite äldre killar med rutin. Så att jag tror att den där mixen, det ungas engagemang har ju varit viktigt för mig de sista åren när jag spelar hockey, definitivt. Mm. Och sen säljer ni huset i Kanada och flyttar till Schweiz. Ja, efter 8 år i Kanada så tyckte jag att hade jag klarat detta utan skador och så vidare, så fick jag ett lika bra betalt i Schweiz för att spela 50 matcher. Så att vi bestämde oss att vi skulle flytta dit på vägen hem till Sverige, som var ju naturligtvis målet för alla NHL-proffs på den tiden. Det var att man skulle flytta hem när det var slut. Ja. Vi gnäller ju ofta på Sverige, men det är ju ganska tryggt land att bo i. Så att... Ja. Och det här är en bok kvar. Det är aldrig ett alternativ. Liksom. Nej, det kanske var lite när det gick som bäst 86. Där att man tänkte, men alltså livet är ju inte så hela tiden. Att man är på det lyckoruset. När man är en vanlig svensson där borta. Utan det var nog ganska klart att vi skulle flytta hem. Man har ju... Jag vet inte om man har dåligt samvete, men man har ju viss respekt för sina föräldrar och syskon också. Så man är ju väldigt långt borta. Mm. Och nu har du en sommarstuga där. Jag har en sommarstuga uppe i Timrå. Det är 100 mil precis. Så att, vi har våran samlingspunkt där. Min syster har stuga och mina barn tillsammans med sina kusiner har en stuga. Så att, det är knutpunkten för våran familj. Och där lägger du nät och... Ja, där lägger jag nät och senare har jag börjat uppskatta att plocka lingon och blåbär också på hösten. Så att, det riktiga livet. Ja, där tar man ju på sig träningsoverallsbyxor. Ibland kan man ju gå kalsonger halva dagen, det är inte en människa där. Så att, det är friheten. Men i Schweiz, då glimrar det inte lika mycket. Nej, det glimrar i och för sig. Jag hade en bra säsong och vi förlorade finalen mot Bern med 3 jämna matcher, tror jag 2 på övertid. Och du är i Lugano? Jag var i Lugano i Schweiz. Ja, och, italienska delen? Italienska delen och Bern är väl då tyska delen. Men i Schweiz har det alltid varit så, är väl fortfarande så, tror jag, att det är oftast importerna som får på skulden när man inte vinner. Så att jag och Magnus Svensson som var där då, vi fick ju sparken helt enkelt. Och då via min advokat som fortfarande var Björn Wang som sökte oss till Malmö. Tack vare att min fru hade 3 kusiner och en moster här. Så hon spenderade väldigt mycket tid i Malmö tidigare. Och det tajmade du in perfekt. Ja, Malmö var ju ganska bra på gång. De hade gått upp året före elitserien och hade ju fortsatt att värva. Och Persson Nilsson hade väl lovat guld redan när jag kom, eller han hade lovat guld året före kanske också. Så att det var ett bra drag i Malmö. Och
tre roliga år i det laget, absolut. Och första året så blir det SM-guld. Första året var det SM-guld mot Djurgården i final. Och andra året förlorade vi väl i semifinal mot Brynäs, tror jag. Och, det var rätt lag att förlora mot. Ja, det var rätt lag att förlora mot. Men vi vann ju Europacupen det året, som var en liten tröst. Och sen sista året, när jag kom hem från OS då, i Lillehammer, så vann vi SM-guld mot Modo i final. Och ni vinner mot ett ryskt lag där i... Europacupen tycker väl de som inte är med i en Kalanka-turnering. Men för oss som var med, vi vet att det var bra lag där. Vi slog då ryska Dynamo Moskva i finalen. De flög dit två killar från junior-VM. En som heter Yashin bland annat, som varit en riktig världsstjärna efter det. Så att vi tycker nog att det var en väldigt bra skalp att ta. Vi hade ett bra lag och ryssarna hade också ett bra lag. Så att, ja, den är jag också stolt över. Ja. Och det sen blir det liksom som ett popperi där. Det blir som ett fyrverkeri av... Det blir SM-guld, Europacup-guld, SM-guld, OS-guld. Ja. Sen är det svårt att vinna mycket mer. Ja, jag vann alltså sen jag då fick så att säga sparken från Lugania. Vann jag ett VM-guld, ett OS-guld, två SM-guld och ett Europacup-guld. Så att, jag känner väl... Du tackar för den sparken. Att de som gjorde fel. Och sen då... Känner man då att är det tomt sen? Alltså, när man inte kan vinna mer, då börjar du fundera på att som 34 år... Ja, jag tyckte nog lite så efter OS-vinsten i Lillehammer att då kände jag att luften gick ur lite grann. Att träna hårt en sommar till. Och... Du har varit lite lat på att träna. Du gillar inte att springa så mycket. Nej, jag är nog, var jäkligt bra att träna på is. Då var jag nog bland de första. Men när det gäller springa var jag ganska lat. Så att jag såg väl inte fram emot ett års sommarträning till. Och såg väl inte fram emot att vara dåligt tränad och spela ett år heller. Utan jag kände, luften gick nog ur mig ganska mycket efter minst den i Lillehammer. Och då är det så, jag tänker som boxaren, och kommer ofta tillbaka och gör comeback liksom och sådär. Ja, det var ju speciellt för att det var strejk i NHL det året. Och de var här i Europa och spela några uppvisningsmatcher. Gretzky and Friends hette laget. Och då frågade... Hur är det att spela mot Gretzky? Du har spelat mot, ja, 20 matcher. Ja, minst. Jag spelade mot honom när jag var 17 år och jag var 19 i junior-VM. Och det är ju... För mig, såg du redan då att han ja, var... Ja, absolut. Han var ju bland de bästa forwarderna i det junior-VM, fast han var 3 år yngre än de andra. Så att han... det är ju den bästa spelare jag har spelat mot och ha störst respekt för. Och jag vet att han... Vad hade han då? Ja, han har ju oerhört spelsinne. Han såg ju... Om jag nu säger att det är viktigt att se vad motståndarna ska göra nästa skede, så såg väl han i princip vad de skulle göra om 2 steg framåt. Så att han... Enormt spelsinne och en blick för spelet. Mm. Fantastiskt. Och du kör en vända i Boston. Kennerys gamla stad. Ja. Jag körde alltså en... Det året det var strejk så spelade den matchen i Malmö och gick det väldigt, väldigt bra. Och då var det 2 NHL-lag som frågade om jag ville komma över och spela 3 månader. Det var bara 3 månader kvar på säsongen, så det tyckte jag väl att jag kunde göra. Jag fick ju väldigt bra betalt för de 3 månaderna, så då tyckte jag hade... Det var som att vinna en lotto-vinst som jag måste jobba lite för. Så på den tiden, du tjänar på miljoner när det går som bäst och du betalar över 50% i skatt. Mm. Så det är inte de här galna summorna liksom som är idag där man bara... Pff. Lönerna hade ju börjat gått upp de där 3 åren när jag var... 4 åren när jag var borta från NHL. Så att jag tjänar ju mer på de 3 månaderna än vad jag gjorde på min bästa säsong i Montreal. Så att det börjar skena iväg då. Ja. Absolut. Men du åker tillbaka till Malmö för ett tränarjobb. Jag hade börjat träna juniorerna i Malmö det året jag åkte till Boston. Men jag fick ju lov av Percy Nilsson att åka över dit. Men jag fortsatte ju nästa år efter. Men jag kände även där att ska jag satsa på tränarkarriären så måste jag kanske vara beredd att flytta runt i landet. Framförallt först inom Skåne. Men sen kan man ju, ska man vidare så kunde det bli Skellefteå eller vad som helst. Va? Så att det kände jag att... Jag var ganska mätt på hockeyn. Jag var ganska nöjd. Men ändå så vinner du, är med och vinner ett OS-guld till i Turin. Ja. Som jag team. Var,
Ja, jag var ute ur bilden kan man säga. Men då har jag ju min bästa landslagskompis kan man säga, som alltid var min rumskompis, Bengt-Åke Gustafsson, som ringde och frågade om jag kunde ställa upp som teammanager. Och tyckte det var jättekul att bli tillfrågad och kände att det skulle vara ett bra break att hoppa tillbaka dit. Så jag var ju där i 5 år och vi vann ju första året. Jag var med så vann ju både VM och OS, och det var ju bara Sverige som hade lyckats med det. Ryssarna hade aldrig heller lyckats med det. Så att det, ja. Vi fick en bra start och sen var vi med och fick väl några medaljer till de där 5 åren. Alltså tills OS i Vancouver då Bengt-Åkes kontrakt gick ut, och då kände jag att jag var ju Bengt-Åkes man och bollplank, så att jag hoppade av också. Ja. Men det var roliga tider, men att vinna ett OS-guld som spelare är oerhört mycket större än att vinna som ledare. Ja. Även som tränare som Bengt-Åke, så tror jag nog att han kände att han var mer delaktig när han var spelare. Ja. Absolut. Men nu så är det golf som gäller istället för hockey. Ja, golf är ju dels min motion, och sen är det ju, jag tycker det är jättekul med golf. Vi är ett gäng på 12-13 man som spelar varje lördag morgon, och sen spelar jag även med min fru ibland eller min son. Så att golf är väl, det är ingen passion på så sätt som hockeyn var, men jag tycker det är jäkligt kul. Ja, fantastiskt. Och det har varit kul att få träffa dig och inspireras av dig här idag. Tackar, tackar. I vackra Höllviken. Tusen tack. Tackar, tackar. Och lycka till med golfklubben istället för hockeyklubben framöver. Ja, man jagar ju handikapp. Man vill gärna gå ner. Men du är nere på? Jag har haft 5,3, men nu är jag uppe på 8. Och skulle vi gärna kunna vilja behålla 8 eller 9 till 10 år till. Det blir barnbarnen som sänker det sen. Ja, sen får man väl spela med dem. Absolut. Tack. Tack.